slänga ut någon så går jag på Aetos Kronos. Han är både stark och snabb. Han har varit med på, i toppen sen det att han började tävla som tvååring. Så att, jag tycker att det är en häftig häst och bra läge bakom bilen. Jag tror det kommer passa honom bra, spår 4. Så att det får bli veckans vinnare. Sen ju närmare kommer, desto mer får man väl se lite hur det låter. Livsvittare kanske blir en annan. Ja, precis. Men är det inte lite så just med tanke på att det är öppet och sådär? Alltså oavsett vilken häst som hittar till ledningen så kommer inte någon annan känna att den hästen är omöjlig att slå. Oavsett vem det är som sitter där eller oavsett vem det är som hamnar utvändigt. Förstår ni hur jag tänker? Stefan? Ja. Ja, Elin säger det. Så är det. Och många gånger när det är det är liksom ingen den som kommer till spets. Vi säger att Million Dollar Ryan kommer till ledning i sitt hit. Han kan ju köra sig till ledning om han vill. Så det är ju många prova på honom. Så att jag menar, det har ju två bra hästar från 7 och 8. Så att jag tror att det kan bli lite körning i biten. För att ingen har speciell överrespekt för någon motståndare. Utan alla tycker att de har lite chans. Som att inte brukar bli körning. Du brukar till att det blir lite körning. Ja. Uvarai vann V86-7. Värdet inför avslutningen 5900 kronor. Här har ni den eventuella utdelningen. Samtidigt som bilen rullar till avslutningen. Den snabbaste dubbelblocken utifrån kommer också fram där nummer 4 Lisa SE. 4 Lisa SE pressar in mot svängen. Huddlestone främst. Vi har där utvändigt också 6 Victor Barsk. I tredje invändigt för nummer 9 Special Major när Lisa SE tar över taktpinnen fram i spåren 8 Young King. Har bakom sig nummer 3 Sweet Eddie. 500 meter, dit kommer Lisa SE och har avverkat dem där på 12,5. Snabbt fram då, Young King tar över med 2 varv till mål. Vi har där utvändigt också nu nummer 2 Arizona Dream. Som också nu forcerar fram mot ledaren, sätter omedelbart press på 8, Young King. Vi har 2 Arizona Dream, Young King som strider där framme. Vi har som tredje Lisa SE, som fjärde Huddlestone, utvändigt om den Victor Barsk nummer 6. Invändigt finns 9 Special Major där bakom Variety Show. Utsidan om den 7 Order by Box. Young King öppnar varvet på 1.14,0. Vi tittar lite längre ner, tredje utvändigt 13 Gooner. Följs av 10 Barry Wall. Vi har där 11 Nyhet, 12 Vulkan och OP avslutar. Det gör innerspår 3 Sweet Eddie. 1400 meter till mål 8 Young King, Lisa SE. Vi har där som tredje Arizona Dream. Invändigt Huddlestone, Victor Barsk. Vi har där Order by Box, Gooner, Barry Wall. Nyhet, Vulkan OP. Det är de som sitter i ett andra spår. 14.09, 1500 meter. När vi nu strax ska ut på slutvarvet. Young King leder. Lisa SE följer i rygg. Invändigt där Huddlestone, Special Major, Variety Show. Sweet Eddie. Då kommer 13 Gooner på väg fram i spåren. Får svar av Order by Box. Med i draget också 10 Barry Wadd. När vi nu går ut på den sista bort till långsidan, Order by Box väljer att gå tillbaka i andra spår. Gooner drar tråget till tredje. Vi har i Dennis rygg Barry Wadd. Vi har Nyhet, Vulkan OP. När vi nu går ut på den sista bort till långsidan, upp till passering 2000 meter. Young King, Lisa SE där framme. Fram invändigt Huddlestone. Gooner går fort 2000 meter, 14,6. När vi nu ska in i slutsvängen, 500 meter kvar. Young King, Gooner snabbt fram också. 10 Barry Wadd. Vi har i utan lucka Lisa SE, Huddlestone. Vi har fram invände Special Major Variety Show. Vi är i mitten av slutsvängen. Vi har Young King, Gooner. I det andra varit utvändigt Tassar, Tio, Barry Wadd, ryggledaren Lisa SE. Där finns Huddlestone också instängt läge. Upploppet nalkas. Young King, Gooner. Här kommer Barry Wadd, Gooner. Young King, Gooner. Sida vid sida. Hundringen kvar. Young King invändigt, Gooner utvändigt. Galopp Lisa SE. Vi har Young King, Gooner var invändigt. Young King! Hon har ju toppat i 18,13. Young King sträcker på sig och försvarar sig gentemot favoriten Gunnar och fixar segern här då i regidebuten, Stefan. Wow, säger jag bara. Vilken debut för Per Lindroth. Oj, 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 vad
vara bra på. Panga bra från, det kostar att ladda från spår 8 och köra till ledningen sådär. Det ska du ta det utifrån längst ut i banan och ner till sargen och så förbi alla invändet. Det kostade. Sen kom ju Uffe Olsson och tog en råkaka och prova överraska, eller man lille överraska. Jag trodde att Per eventuellt skulle kunna tänka sig släppa, men det hade villan inte. Och så kommer en sån där bra häst, Gunner, som hade fått ett väldigt fint lopp. Tredje, fjärde par ut, kommer upp utvändigt och ser nästan slagen ut här, 150 kvar. Men ja, ger sig inte, kämpa hela vägen in mot mål. Mycket bra att Per Linderoth, snygg. Han presenterar hästen ett otroligt snyggt skick. Young King, lösningen på V86-avslutningen. Ni har fått de åtta i hit 1. Här kommer följaktligen the last 8. Det är den tredje elitloppsen.